Min pappa som var sjöman, han var sjökapten och seglade ut till världen. Han fick en idé som han bar på i 10 års tid. Att man skulle starta en bilfärjetrafik mellan Sverige, Åland och Finland. Gunnar Eklund studerade på den anrika navigationsskolan och blev sjökapten. Havet såg till att Gunnar fick många nya intryck och erfarenheter. Under 10 års tid drömde han om en bilfärjelinje mellan Sverige, Åland och Finland. 1959, som 40-årig familjefar, förverkligar han sin mångåriga dröm om en färjelinje. Han lyckas samla ihop intressenter och starta ett nytt rederi, Vikinglinjen. Resultatet blir SS Viking, ett passagerarfartyg för människor, inte bara frakt. Många familjers drömmar om att resa förverkligas. Bilfärjan för med sig en revolution. Nu hade alla plötsligt råd att resa mellan Sverige och Finland. Över 200 miljoner resenärer har rest med Vikinglinjen, eller Viking Line som det heter idag, till andra länder genom fantastisk natur. Behållningen är minnen som vi kan dela med kollegor, vänner och familj. Viking Grace är det största beviset på Viking Lines intensiva miljöarbete. Hon drivs med naturgas och tankas av en specialbyggd båt av AGA. Av de 75 konferensrummen erbjuder de flesta en fantastisk utsikt över skärgård och hav. Viking Line erbjuder bastu och spabehandlingar i avkopplande miljö. Den omtyckta skeppskatten Ville Viking finns ombord på alla fartyg. Att resa på Östersjön innebär avkoppling och en paus från vardagen med tid för både gamla och nya vänner. Fynda i det breda urvalet skönhetsprodukter, dofter och kosmetika från välkända varumärken. Handla i taxfree-butikerna till förmånliga sjöpriser. Välj mellan dinnande bufféer eller à la carte med både internationella och nordiska specialiteter. Nöjesutbudet är stort och på varje kryssning finns alltid dans, musik och underhållning. Viking Grace erbjuder världens första flytande Victoria's Secret Beauty and Accessories-butik. Varje år transporterar Viking Line över 1 600 000 ton frakt mellan Finland, Sverige och Estland. Och rutterna utgör en genväg mellan länderna. Det arbetas aktivt med att bidra till en bättre miljö genom att minska utsläpp, avfall och erbjuda krav och rättvisemärkta varor. Att njuta av god mat är en del av resan. Den vackra skärgårdsmiljön är viktig för Viking Line. En resa med Viking Line genom världens vackraste skärgård är mer än bara en resa. Det är ett minne för livet. En upplevelse. Välkommen ombord.